Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra ett fullt ansikte med Charlotte Tilbury. Jag har massa grejer här, jag har typ 15 saker framför mig. Vi ska alltså testa Charlotte Tilbury och det är ett lyxmärke från Storbritannien, eller England mer specifikt skulle jag säga. Och jag hade lite ögonprodukter, bland annat en ögonskuggspenna etc. Men jag kände inte för att använda det, så jag har gjort någonting annat på ögonen idag. Vi fokuserar på basen. Och jag kommer också göra en check-in under hela dagen idag, så att ni får se, eller det blir inte ett jättelångt för att klockan är lunch här. Men jag ska åka och jobba lite så ni kommer att få vara med och se hur allting ser ut under dagen. Vi har bland annat deras flawless filter, vi har foundation, vi har concealer, vi har beauty wands, vi har puder, bronzer, rouge etc. Det här är dyrt, vi har flera läppprodukter, det blir roligt. Men vi börjar med någonting, en del av de här är ganska små, som serumet, för den kom i Charlotte Tilbury's adventskalender som jag har öppnat här. Så jag har både gjort en jättestor beställning och tagit några av de grejerna från adventskalendern. Inte jättemånga dock. Det här är deras Magic Serum Crystal Elixir. Och det står att man ska få en younger looking miracle skin med den här. Så jag tänker att vi börjar. Jag har inte gjort någon hudvård idag. Och jag tänker helt enkelt att vi, eller jag har tvättat ansiktet givetvis. Jag tänker att jag lägger 4 små pluttar här på mitt ansikte. Så ska vi se hur den här känns. Jag har aldrig testat någonting från Charlotte Tilbury. Den har en liten doft utav lavendel nästan. Eller någon annan blomma liksom, eller växt. Den är lite kladdig, men den känns bra. Hudvården kommer ju givetvis inte kunna ge någon recension på. Det tror jag att ni förstår, utan där får det ju mer vara, ni får bara ett litet första intryck. Så det är lilla crystal serumet då. Sen går vi in med Charlotte Tilbury's absoluta bästsäljare. Det här är deras Magic Cream. Och det här är det som sparkade hennes märke överhuvudtaget. Det här är en ganska fet och tjock kräm som är så himla populär. Ska ta upp min lilla spatel här. Har en liten spatel här att ta upp med. Den är så himla tjock. Ni ser direkt ju hur tjock den är. Den ska tydligen vara superhärlig. Det är många som jämför den här. Jag ska ta lite till. Det är många som jämför den här tycker jag med La Mer's kräm. Och de är ärligt talat typ lika dyra. Alltså jag vet inte varför man jämför dem. Men många jämför ju sen, oh, många jämför ju sen då La Mer's kräm med Niveas i blå burk som är extremt populär. Den känns väldigt bra. Tjock men ändå inte tvärchock. Doftar också det här lite mer, inte nödvändigtvis parfym, utan typ, ja men inte lavendel kanske, jag kommer inte ihåg vilken växt det är som doftar så här. Men det är något lite herby liksom doft. Det är inte en söt eller doft eller så, utan det är mer, ja, den luktar lite växter liksom. Om jag kommer ihåg rätt med Charlotte Tilbury Magic Cream så stod hon i första hand och blandade den här helt själv hemma typ i sitt kök eller till sitt makeup artist kit när hon jobbade med kunder när hon var makeup artist. Och sen så blev det som extrem hit att hon började producera den, och det var där Charlotte Tilbury makeup då, eller cosmetics kanske det heter, rullade vidare liksom. Känner mig återfuktad. Båda de produkterna kändes jättebra, men omöjligt att säga någonting alltså om själva produkterna mer än att vi får se hur de sitter. Vi ska testa deras flawless filter. En del säger foundation, men det är ju inte det, det är en youth glow. Den ser ut så här. Den här köpte jag, alla produkterna som jag beställde köpte jag på Cult Beauty. Charlotte Tilbury finns på lite andra ställen, men det här är alltså en färgad produkt. Jag har köpt den här i färgen Fair tror jag, filter, Hollywood filter nummer 1. Så att jag tror att det här är Fair. Och det här är tänkt att det ska vara lite som en primer, men den har också så här lite täckning. Så har man, gillar man en väldigt lystrig bas med väldigt lite täckning, så kan jag tänka mig att den här funkar för sig själv. Men i adventskalendern också så fick jag deras Wonder Glow och det är deras Beauty Glow Primer. Men jag tror att jag faktiskt kommer testa den här idag bara, inte primern. Så jag sparar den här i min lilla hög som kommer få gå åt en annan video liksom. Den här har den här Hollywood filtret då, har den här lilla små, vad ska man säga, Clinique har den här bland annat, ni vet lilla så. Och det här är alltså som en hybrid mellan primer, foundation, lyster, highlighter, you name it. Ni ser direkt att den har liksom en liten tint, men inte super mycket. Utan tanken är att den ska vara som en, ja, jag vet inte vad man ska säga. Som en bara
härlig glow-produkt helt enkelt. Superkul. Alltså jag tror, ska vi se. The future has arrived. Den då, den kan jag då all over face. Man kan använda det på flera olika sätt. All over face som ett flawless filter och ska se ut som att man har filter på huden, eller uppe på foundation för att ge lite extra lyster och lite så. Men låt oss se hur mycket liksom, ja, hur mycket liv den gör. Jag kommer att applicera den här med fingrarna som ni ser. Jag tror att en sån här produkt behöver liksom jobbas in i huden och jädra, alltså vilket fint lyster. Shit. Jobbas in i huden, värmas in i huden, ger det en fin, ja, som ni ser, en göfin lyster. Oj, oj, oj. Jag tror att vi har hittat en vinnare direkt. Jag har inte hört en enda negativ recension om den här. Den har också blivit en staple i, alltså en bäst favorit hos några av mina makeupartistkompisar som jobbar som makeupartister på en daglig basis. Jag blir lite röd givetvis när jag är och pillar på mitt ansikte eftersom jag väldigt snabbt blir röd. Men wow, kolla verkligen lysten. Helt fantastiskt fin lyster. Shit. Okej, den där får ju givetvis ett jättefint betyg direkt. Jag vet inte om den ska göra att sminket håller bättre och så. Det kanske gör den här glow, andra glow primern bättre. Men bara det här, alltså jag hade ju kunnat tänka mig bara lägga lite concealer och gå ut så här ärligt talat. Den har en jätteliten täckningsgrad, väldigt fin lyster, inget typ av glitter eller så, men den har en väldigt väldigt fin lyster. Den har inte framhävit några imperfektioner och så. Väldigt väldigt fin. I like it, I think. Vad tror ni då? Gillar ni den hittills? Vi ska fortsätta med foundation och concealer. Och jag ska gå och blöta en liten svamp tror jag. Jag hoppas att den här färgen är bra, jag har faktiskt inte tittat. Det här är deras, de har några olika typer av foundations. Men jag kände att det här var den som jag tror att jag kommer tycka bäst om. Det här är deras Airbrush Flawless Foundation. Som stays all day och all night. Det står att den är en full coverage foundation och har en long lasting finish. Jag tror att den här är ganska matt. Men jag vill ändå ha lite mera täckning, det gillar ju jag. Och jag tror att jag kommer tycka om den här. Åh, vilken fin flaska. I och med att jag har en så otroligt återfuktad och lystergivande bas. Säga vad man vill alltså. Här är det ju bara, du vet, allt är så här perfekt, allt är snyggt, det är glas, det är lyxigt. Och det är ett väldigt dyrt märke, men alltså, ja, I love it. Så det är alltså Airbrush Flawless Foundation och jag valde den i 3 neutral. Det fanns alltså 2 ljusare färger än den här. Men jag tror att den här färgen kan bli ganska bra i alla fall. Men jag springer och blöter en svamp och så får vi se. Okej, så låt oss då börja med Airbrush Flawless Foundation. Jag var och blötte en beauty blender. Det här är deras swirl, shupply, shupply. Det är en swirl. Det är en beauty blender i alla fall. Låt oss applicera den här och se. Eller kan jag göra? Nej. Okej. Färgen ser bra ut, lite gul kanske för att vara neutral. Jag stoppar tillbaka mina små. Lite gul för att vara neutral tycker man ju. Vi ska se här, jag tror att den här var som sagt ganska matt. Så att jag får nog jobba ganska snabbt. Jag sprider ut den lite och sen börjar jag bouncea med min beauty blender. Ska vi se hur lätt den här spreadar. Jag förväntar mig ju liksom att det här ska vara topppoängare för priset, omdömena. Nej, men en fin färg, definitivt en fin färg. Bra jobbat. Det är så svårt med färger, Charlotte Tilbury finns ju inte heller att att shoppa i Sverige. Så ja, man får ju chansa lite på nätet, men de är väldigt väldigt fina modeller, alltså det går att se väldigt enkelt färgvalet liksom på nätet. Så man bara är duktig och lite så. Jag tog nästan 3 fulla pumps. Det hade jag inte behövt. Det är väldigt mycket produkt. Den är väldigt täckande. Det trodde jag typ inte att Charlotte Tilbury skulle vara. Även om de säger full täckande så tänkte jag, det är det nog inte. But I was wrong. I was wrong. Om ni hör varför litet ljud som är i bakgrunden så bygger de om i mitt trapphus och hunden är lite orolig. Så han trappar runt lite. Men wow, vilken foundation hörni. Alltså wow, den är definitivt matt, det är inte det. Men den är också definitivt inte uttorkande. Jag känner mig inte ett dugg torr eller
stram i ansiktet på något vis. Och den här lystergivande, jag vet inte vad, vi kallar det primer, men jag förstår att det är mer användningsområde än en primer. Men Flawless Filter i alla fall skiner verkligen igenom, så jag har jättemycket liv i ansiktet. Och jättemycket liksom så, jätte, jätte, jättefin verkligen. Mycket imponerande, jag trodde inte att jag skulle älska den. Men vid första applikation, så här bara rakt upp och ner. Fin färg, lätt att jobba med. Sitter inte i några torra liksom, någonstans. Sitter fint även på ställen som inte, oj vad har hänt här då? Kör lite på min rodnad här. Verkligen jätte, jättefin, ni får se hur det ser ut lite närmare tänker jag. Så här ser det ut lite närmare då, det blir också lite mörkare när ni kommer nära, men alltså kolla bara min kind. Fantastiskt flawless filter, alltså båda de här ihop, ni ser ju, det här är alltså de två grejerna som jag använt och de är så himla fina. Alltså älskade, det här är den finaste matta foundation tror jag som jag har testat på många, många, många månader. I like it, I love it even! Verkligen jättefint i alla fall, och vi ska givetvis ha lite concealer på det. Det här är deras Magic Away Liquid Concealer och det står att den är full coverage, long lasting, anti dark circle correcting concealer. Och jag valde den här i färgen oklart, fair. Jag hoppas att den här är bra i färgen, jag vet inte. Concealer tycker jag nästan ibland är svårare. Åh, vad fin den är! Alltså wow, so nice! Här ser man också färgen lite, se. Det är bra om man har flera, oh! Det är en sån här. Jag visste inte att det var lite svamp. Det är ju inte min favorit för att det inte är så jättehygieniskt, men ska jag se här. Man kan alltid plocka bort den. Det bästa med såna här concealers då, om man så, det är att det är en airless pump, så den plumpar upp produkten. Dock kan ni se att det inte är jättemycket produkt i den här. Det är bara, det är inte mycket, jag ser det nu, 4 ml. Det är inte mycket, nu tror jag att det kommer. Ja, nu kommer det. Okej. Okay. Nej. Kom igen, och nu så. Det är inte mycket, åh, perfekt färg. Margareta, you are on fire. Alltså jag hade kunnat ha en lite ljus om jag ville. Men det här föredrar jag i färgval. Numera, att det inte är alldeles för ljust. Alltså jag har ingenting annat att täcka än upp under ögat, jag lägger lite runt näsan, för där brukar det... Okej. Okay. Fast det är så att det inte är för mycket produkt. Okej, okay. Jag vet inte vad jag sa, jag blev så distraherad. Jo, men en airless pump då, det gör ju att all produkt kommer upp, att det inte ligger kvar massa i själva... i själva den här förpackningen när man är färdig. Låt oss blända upp, men färgvalet är on point. Jag tycker concealer ofta är svårare än foundation att välja ut. Men det här är en perfekt färg för mig. Den här skulle jag lätt ha kunnat använda bara concealern och den här flawless filtern. Det kanske vi får testa en dag. Åh, jävlar vad fint. Okej. Jävla skit när så här dyra produkter är så här bra, hörni. Jag hoppas att Charlotte Tilbury kommer typ till Sephora eller så snart. I Sverige alltså. Eller Look Fantastic eller... Ja, någonstans där vi handlar kanske lite mer ofta liksom. Herregud, min bas! Alltså jag vill inte vara den som är den nu, men jag vet inte när min bas var så här fin senast. Holy smokes. Holy smokely smokies. Det ser helt fantastiskt ut. Jag vet inte vad jag ska säga. Det ser helt fantastiskt ut. Det ska bli jätte, jättekul att se hur det här ser ut under dagen. För att jag tror att det här kan bli en supervinnande koncept. Alltså det är jättefint verkligen. Det enda negativa hittills är såklart prislappen. Och att det är väldigt lite produkt i concealern. Med det sagt så kommer man behöva använda extremt lite, för den är verkligen fulltäckande. Jag har en till produkt, det här är Hollywood Beauty Light Wand. Och det här är Easy Highlighter, och den här har jag fått i en kalender. Jag hoppas bara att den här färgen är bra. Jag ska testa den nu i alla fall. Det här är en highlighter wand, touche éclat, nu ska vi se. Twist to open, gently squeeze. Det här är färgen Spotlight. Och det är också en sån här alltså. De här finns också som en contour variant. Eller bronzer kanske det kallas.
Men jag beställde mig inte den, för att jag tänkte att jag skulle testa den här först. Så har den en on och off. Gud vad bra. Så att man inte alltid bara trycker på den. Ska vi se. Åh, det är en jättefin champagne. Kolla! Yes! Oj, oj, oj. Okej. Charlotte Tilbury knows what's up. Kolla. Oj, oj. Jag tar svampen. Nu är det stora testet då med flytande highlighter. Kommer det rubba basen? Jag har inget puder på ansiktet än. Det gör det inte. Oh my god. Ska allting från Charlotte Tilbury vara en vinnande produkt? Ja, jag kan inte ens prata. Jag la lite mer här på själva äpplet. Det tycker jag är fint. Så att när man ler så kommer den här fram. Och många säger då att det framhäver ens rundhet. Alltså att jag är tjock liksom. Men jag gillar det. Jag tycker det är fint. Jag ser glad ut liksom. Oj, oj, oj. Herregud, kolla basen. Vad i hela friden. Ska vi ha mer glow? Ja, vi sätter lite här uppe. Bara jättelite. Inget på näsan för att jag ska åka till jobbet. Men oj, oj, oj. Nu skulle jag offa den då. Så att den inte kladdar. Herregud. Okej, hur ser jag ut idag? Jag ser ut som en goddess. Här är man ödmjuk, hörni. Åh, jävla, kolla vilket fint glow. Återigen här, det är ingen typ av glitter eller liksom, alltså skimret klumpas inte på något vis, utan det är bara en fräsch glow. Och den är inte jättepigmenterad, så det blir mer ett lyster, inte liksom, åh, champagne. Shit, alltså den här är jag jätteglad. Den här hade jag antagligen aldrig köpt på eget liksom behov. De andra, alltså de flesta grejerna, alltså de här till exempel har jag ju valt för att jag ville testa dem så himla väl. Den här hade jag antagligen aldrig valt för att jag flytande highlighters är så himla upp och ner. Vissa är fantastiskt värdelösa och vissa är absolut fantastiska. Så väldigt väldigt kul att den var väldigt väldigt bra. Ni ser ju bara här, kolla. Snälla rara. Oj, oj, oj. Vi har ju såklart fler saker. Jag ska ta bort alla de här kartongerna. De behöver vi inte ha framför oss. Vi har såklart fler grejer. Jag har så här många grejer och läpparna kvar. Nu ska vi se då. Jag har pudret. Rouge. Contour Duo och highlighter. Och bronsen. Bronsen är jag antagligen mest taggad på. Men vi börjar med lite Charlotte Tilbury puder. Det här är ju extremt populärt. Jag vet inte hur många gånger jag har suttit med det här i min kundkorg och bara I will buy it. No, I will not buy it. Alltså för det första. Oh my god. It is so sexy. Alltså det är så lyxigt. Kolla bara. Oh, I love it. Den här är så himla fin. Det är Airbrush Flawless Finish. Och jag valde den då i nummer, eller färg nummer 1, Fair. Och jag vet att det är många som älskar den här. Charlotte Storsveden. Jag vet inte om man säger så. Sorry, Charlotta till och med. Och... ja men skitsamma, det spelar ingen roll, jag behöver inte lista dem. Sorry för jag har glömt bort, jag vågar inte säga någons namn ifall att det inte är rätt. Men det är så himla fint i alla fall. Jag kommer ta en helt ren puff. Jag har en helt ren, nej den här är helt ren verkligen. Jag tar nästa som jag vet är helt ren. Den här är helt ren. ifrån Tati Beauty. Och så tar vi lite puder. Oh, it's so soft. Alltså det är så soft och det är ju det man har hört. Oj, concealern har nästan inte ens lagt sig någonting. Det är bara precis upp under ögat. Det ska vi då blända bort så att man inte sätter liksom de här små rynkorna. Åh, herre min ge. Vad fint. Åh nej. Det här kommer bli dyrt om man ska börja testa massa Charlotte Tilbury. Jag lägger också jättelite precis över min mush. Jag brukar svettas där en hel del på jobbet och det är dit jag ska. Och också, och jag har jättelite på alltså. Lite precis här i mitten av ansiktet, i pannan liksom, för att jag kan svettas en del på jobbet. Men det är väldigt lite puder vill jag använda. Och det här är ett puder som man ska använda väldigt lite av, tror jag. Det känns som den typen av puder. Så himla bra, så himla roligt hörni. Den där kändes också kanonbra. Jag har inte så mycket att säga än såklart. Jag ska bara se hur det känns. Men det är så himla himla fint. Åh. Ska vi köra lite contour först eller? Det här är en till väldigt känd produkt ifrån Charlotte Tilbury. Det är deras Filmstar, Bronze och Glow. Och det här är Minin.
vill jag säga. Så att den här finns i en större variant också. Men jag sa det, varför ska jag ha en större variant? Jag har ju så mycket smink hemma. Ska vi se, jag slänger bort kartongen. Så den är väldigt liten, men alltså snälla, gör Charlotte Tilbury inget annat än sexiga förpackningar. Och den här finns då, jag tror bara en färg, och den är ju absolut inte för alla. Den här är ju perfekt för mig men ingen annan. Så alltså för min hudtyp och ingen annan. Bara så att man är medveten om att jag vet det. Annars tycker jag att de är relativt inkluderande ändå. Det finns relativt högt på allting och så. Jättesvårt att säga utan att se allting IRL tycker jag. Alltså att man står framför dem och tittar. Men det ser bra ut. Så vi ska i alla fall köra den här. Men det här är katastrof i alla fall. Jag kommer ta en sån här. Ska vi se. Fientlig frontpensel. Det här är Hiccup Tapered Blush. Som är liksom lite tapered då. Och så kommer jag ta Sculpt. Oh, pretty pigmented. Sen kommer jag att faktiskt kontora idag. Och då jobbar jag i väldigt, väldigt lätta skuggor. Precis där min naturliga skugga är. Ser ni det? Att den ser ut precis som en skugga. Det här ska inte vara ett solpuder, ingenting. Utan här jobbar vi med skuggorna i ansiktet. Och jag kan inte berätta någonting mer om contour. Hur den kommer sitta på er etc. Jag kan bara prata för mitt eget, min ansiktsform liksom. Och jag jobbar ganska högt upp. För att jag vill inte se ännu rundare ut. Förutom precis att jag gillar att dra upp min kontor lite grann här. Att jag gillar att förstärka den här. Alltså mina äpplen liksom. Alltså gunna highlighten, den flytande. Och sen så. Så brukar jag ta jättelite. Precis på sidan av min näsa. Det är typ här. Och det är inte för att göra min näsa mindre. Vill jag verkligen poängtera. Utan det är bara för att jag tycker ibland att min näsa försvinner lite. Trots att den är ganska stor. Jag tycker att den försvinner lite. För att det blir så platt. I mitten av ansiktet när jag inte har direkt något solpuder eller kontor och så. Och sen lägger jag lite här precis under min läpp. Det är de ställena som jag gillar att kontora på. Jag kontorar faktiskt inte mer än så. Jag tycker om att förstärka den här. Ibland om jag verkligen, med det typ mer när jag verkligen typ ska ut och klubba något. Då brukar jag också kontora lite här. På min dubbelhaka. Men alltså jag gör det aldrig hemma längre. 'Cause I don't care enough. Superfin. Vi ska också testa highlighter-delen. Men jag tror att jag väntar med det tills jag har gjort resten. Så jag ställer den lite här så länge. Vi ska gå in med bronsen och det är det här som jag är så löjligt taggad på. Alltså Angelica Nyqvist gjorde ju en video när den här släpptes. Jag satt med henne i korgen och bara ska jag inte. Men alltså snälla sluta. Sluta. Kolla, har ni sett någonting finare? Det här är alltså deras matte bronzing filter. I färgen nummer 1 har jag valt. Fair då. Och det här är 16 gram. Holy fuck. Men alltså. Nej men gud, den här kommer ju vara för ljus för mig. Eller? Gud, den är jätteljus. Det trodde inte jag. Jag skulle ha tagit light, jävla skit. Ja, om jag älskar den så får vi köra en till. Oh, den är rätt pudrig. Nej då. Det här blir perfekt ju. Ibland så blir man ska inte vara rädd för pärlen. Jag är bara van vid mörkare bronser. Och jag gillar ju då som sagt att använda en stor pensel till bronser. Den är väldigt pudrig. Ni ser ju här direkt att den ger ju skulpturen utav mitt ansikte. Kolla! Oh my god. Man ska inte bli rädd i alla fall för hur det ser ut i pärlen och i flaskor och så. Man ska inte jämföra. Man ska inte det. Men alltså snälla, kolla min kind. Oh my. Nu när jag har lagt på lite solpuder. Då ska jag ta, slängde jag något i marken. Det var inte Charlotte Tilbury produkter, det var ju viktigt. Jag ska ta lite mer kontor nu. När jag ser hur mycket bronsen gör liksom. Åh herre, min skapare. Jag dör. Superfin. Det går inte heller att göra fel med ett solpuder som är i rätt färg. Det här är helt sjukt bra. Den här bronsen skulle ju passa perfekt till så himla många människor. Jag själv är skurk utav det. Jag vet att många gör samma, att man använder alldeles för mycket solpuder. Och det är lätt att det blir smutsigt, att det blir fläckigt etc. Men kolla vad fint skulpterat mitt ansikte ser ut nu. Utan en brun rand liksom. Jag är besatt. Innan jag gör råset så gillar jag att gå in med highlighten, eller jag gör lite olika, men jag brukar göra lite olika. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag tar en pensel ifrån Body Shop.
Och så lägger jag då uppe på, oj, oj, oj. Nej. Alltså snälla, har någonting varit dåligt hittills? Oj, oj, oj. Den här är lite gulare. Alltså lite mer, ja, den är lite gul champagne liksom. Jag vet inte vad färgen heter. Men gud. Åh, herre. Min skapare. Den som säger att min vas är ful idag, kan jag säga. Check your eyes. Check your eyes. Vi går vidare till rouge. Jag kommer inte ihåg vad jag valde för färg på den heller. Så jag kanske har valt helt åt helvete fel ögonskugga. Som jag för övrigt ska göra klart sen. Nu ska vi se. Åh. Snälla. Snälla, snälla, snälla. Åh, vad fin. Den här blir perfekt. Det var jättesvårt att välja rouge. Jättesvårt. Jag valde Pillow Talk Intense. Jag hade velat ha Pillow Talk originalet, men den var slutsåld så jag tog Intense. Och den ser ganska intens ut. Jag tar samma highlighter eller bronzerborste. Jag tar över hela. Så det var ordentligt eftersom jag har en ganska inte pigmenterad då. Oj, oj, oj. Bronzer och så. Oj, oj, oj. Alltså alla de här grejerna bländar typ utan någon effort överhuvudtaget. De bara gör det själv. Vissa produkter är bara så här, och jag förväntade mig också det här av ett så extremt dyrt märke som Charlotte Tilbury. Men alltså kolla vad det lyfter mitt ansikte nu. Oj, oj, oj. I am obsessed. I'm obsessed. Jag ska göra klart mina ögon sen, men jag gör klart allting med, för jag är så jävla taggad nu, så gör jag bara klart dem snabbt innan vi gör outrot sen, men shit. Jag är besatt, kolla min bas. Jag tror aldrig att jag har känt mig så här snygg. Jag tror inte det. Vi ska ha lite på läpparna då. Och där har jag lite olika alternativ. Så här många alternativ. Jag har en läpppenna i deras Lip Cheat i Pillow Talk. Sedan har jag också då Pillow Talk läppstiftet. Jag har också Pillow Talk läppstiftet i en mini. Men jag tror att jag kör på den stora. Jag tror att jag kommer vilja ha den kvar. Jag tror att jag kommer gilla den. Sedan har jag också en Kissing Fallen from the Lipstick Tree. Det är alltså också deras då. Också ett annat typ av läppstift ifrån dem. Den ser likadan. Den här är i Stoned Rose. Som jag tror är lite varm faktiskt till det här. Jättefin. Den kommer jag behålla och testa en annan gång då. Då har jag bestämt mig för att jag tror att den var lite varm, ja. Då kommer jag att använda Pillow Talk, I think. Som är mer mav. Fortfarande ganska varm, inte jättekall liksom. Och sen har jag då det sista. Och det här vet jag inte riktigt vad det är. Det står bara att det är Pillow Talk Diamonds Glossy Star Lit Sparkling Lip Lux. Och den här fick jag nyligen i en adventskalender, tror jag. Eller i en box, nu är adventskalender. Och den ser ut så här, alltså den är smalare än de andra. Ska se hur den ser ut. Okej, det är som ett som en topper typ. Vi får se, jag kanske testar den då. Men jag börjar med läpppennan då i Pillow Talk. Jätte, jättefin färg. Jag gör en ganska bred lip line bara runt munnen. Super, super fin färg. Jag förstår verkligen varför folk har rekommenderat Pillow Talk till mig också. Precis den typen av nude eller ljus rosa eller vad man ska kalla det som jag tycker om, mauve, whatever. Läpparna i sig är ganska krämig. Jag föredrar själv ganska vaxiga läpparna för att de verkligen ska sitta. Men det känns som att den kommer att sitta. Så den känns bra. Det är jättesvårt att säga någonting om en läpppenna. Den är pigmenterad och lättarbetad. Det är en sån här som är typ i plast som man får vässa precis som en vanlig penna. Which is exciting. Jag går vidare med Pillow Talk Lipstick då. Och den är så himla fin. Det här är alltså full size ändå. Den här har jag fått då i en kalendor. Så. Fyller vi läpparna. Oj, oj, oj. För det första gör de någonting här som jag älskar. Den luktar vanilj. Eller sött liksom. Men läpppennan och läppstiftet matchar mer eller mindre perfekt. Och det är jätteviktigt tycker jag när de heter samma sak. Magisk. Vilken jävla fin färg. Oh, fin färg. Jag vet inte vad jag ska göra. Hur jag ska, jag lägger lite Pillow Talk här på min hand. Och sen ska jag se, tror jag, på handen vad den här glossgrejen gör då. Det är alltså också Pillow Talk, så den borde ju matcha liksom. Jag lägger diamonds, oj, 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 vad fint. Där är bredvid varandra. Nu lägger jag uppe på. Okej, det blir typ mer som ett gloss. Ska jag inte, vet ni vad jag kör? Jag kör då lite framförallt i mitten utav ögat. Eller ögat, i mitten utav läppen.
Det jag kan säga är att det är ett väldigt trevlig formula. Den är inte helt matt utan det är en satin. Det är väl det också det ska vara, va? Stod inte det på, vänta jag ska se här, jag kan läsa på min lilla. Nej, det är Modern Man Matte Long Liquid, eller Long Lasting Lipstick. Så det ska vara ett matt läppstift. Jag tror att det här kommer definitivt att ge transfer om man går och käkar och så. Vilket jag ska göra innan jag åker till jobbet precis nu. Men väldigt trevligt. Vi kör lite av den här i alla fall. Låt oss köra all over. Okej, okay, älskade om möjligt ännu mer nu. Oh my god. Nu ser det ut som att jag har gloss på mig över. Men gud, det blev ännu finare. Om det nu är möjligt. Jag springer och gör klart looken, bara fixa till håret snabbt och så wrappar vi upp den här videon. Så, nu känner jag mig redo för dagen. Nu är klockan supersent, jag kommer komma sent till jobbet, det kommer jag inte, men det känns så alltid. Nu är klockan 12:30, så ändå ganska sent. Ni kommer inte få en jättelång check-in idag, men förhoppningsvis så att ni känner er nöjda. Om vi ska köra en snabb recap på produkterna, så tycker jag bra om allting. Jag älskar den här gloss situationen, eller vad man ska säga. Superbekväm men svinsnygg. Jag älskar allting. Jag gör det. Jag har inga negativa saker att säga typ. Det är helt sjukt. Jag har aldrig varit med om ett wear test på ett helt märke och inte har någonting negativt att säga typ. So I am excited. Jag kommer nu att ge er en liten sammanfattning lite närmare givetvis. Ni får se det innan jag går härifrån. Sen drar jag iväg och jobbar. Alltså snälla, har jag varit snyggare? Jag tror inte det. Åh, älskar när man har en sån här dag. Jag skulle ha ett par coola örhängen till det här med. Och kanske ett halsband, så hade det varit goals. Men basen ser så himla fin ut. Allting ser helt fantastiskt ut, jag har aldrig varit med om maken. Så ja, det ska bli kul att se om det här håller under dagen. Ingen spray, ingen sättningsspray, ingenting sånt. Så ni får se det precis som det är nu och om några timmar. Vi syns då! Hej på er, nu har klockan gått ganska många timmar, jag har varit på ett minipass på jobbet, vi har varit ute och gått precis, vi har ätit, vi har gjort saker, vi har levt våra bästa liv och jag har haft den här foundationen på mig, jag tror att klockan är ungefär, hej Google, vad är klockan? Nej. Hej Google, vad är klockan? Klockan är 16:53. Så den är 17 då, typ kan vi säga. Så jag har haft den här på mig inte jättemånga timmar än. Basen är fantastiskt, fantastiskt fin. Jag har lyckats kloa bort lite här, jag tror jag har kliat mig lite. Så den har flyttat sig lite grann, men överlag så ser basen jättefin ut. Jag har också fått lite läppstift här, ser jag. För att jag käkade en hamburgare förut, så att jag antar att det liksom har smetat ut sig. Älskar läppstiften. Så himla fina. Jag kommer nu bara ta på mig lite gloss. Eller den här glossy varianten. För att jag vill ha någonting på läpparna. I love it. Så fint. Men jag har det här på mig ytterligare några timmar så får vi se hur det ser ut. Det ser jättebra ut. Jag har inga större grejer förutom att jag då som sagt har kloat mig lite här. Och läppstiftet givetvis har försvunnit lite grann. Så ser överlag allting bra ut. Jag har lagt sig lite under ögonen. Med betoning på väldigt, väldigt lite. Vi syns igen om ytterligare några timmar. Hej på er, nu är klockan närmare 9, jag vet inte exakt men 8:45 kanske. Och jag har då haft på det här sminket sedan, vad sa vi, ungefär 11:30. Jag har väldigt mycket åsikter men överlag så är jag glad att meddela att det här är minst lika bra som jag trodde eller snarare hoppades på att det skulle vara. Jag är galet imponerad på allting. Jag tänker att vi börjar från början. Hudvården och... alltså serumet och krämen kan jag inte säga så mycket om. Förutom att jag tycker att min hud har hela dagen varit återfuktad och härlig. Men jag kan inte se några direkta resultat givetvis efter en enda användning. Men jättetrevliga grejer. Jag kommer definitivt att stoppa de här i mitt badrumsskåp så att jag kan testa dem lite till. Basgrejerna då, framförallt de blöta basgrejerna. Så mycket åsikter. Flawless filter. Alltså förtjänar all guld och gröna skogar som man bara kunde ge det. Fenomenal produkt, kommer älska att använda den här till mer matta grejer, bara för sig själv etc. Jättetrevlig produkt, tycker definitivt att den är värd varenda liten krona. Samma sak med foundationen, alltså superfint. Jag har inte någonting negativt att säga till om egentligen när det kommer till den här foundationen. Den sitter jättefint.
Den har hållit bra hela dagen. Det har egentligen inte blivit någon skillnad. Möjligtvis lite om jag har skrapat bort lite till på min haka, men det är ytterst, ytterst lite. Så även foundationen får ett riktigt löjligt bra betyg. Älskade den flytande highlighten. Alltså jag älskar det. Jag måste beställa den här i Contour Wanden, för att jag älskar konceptet. Och den satt så himla fint. Det ska bli kul att se om den sitter lika fint över andra foundations än Charlotte Tilbury's egna. Även concealern, full poäng verkligen, sitter så himla fint. Jag kikade lite under mina ögon efter förra checken och det ser verkligen jättefint ut. Det enda då negativa är att det är en väldigt liten concealer, så det är väldigt lite produkt i den. Men ärligt talat, det är inte ovanligt. Så jag älskar den verkligen också. Grejerna till ansiktet, puder, rouge, bronzer, magnifik. Jag har ingenting negativt att säga heller, återigen förutom prisklassen. Bronzen är helt magisk och ju mer jag tittar på den, alltså jag vet att den ser väldigt väldigt ljus ut och det är den, men den bygger upp jättefint. Jag har en väldigt naturlig bronzer på mig som ser fenomenalt ut. Jag är lite sugen på att beställa den som heter Light också, för att ha båda. Jag får se om det blir någon gång i framtiden, men definitivt jättejättebra. Samma sak om contouren och highlighten. Jag vet att jag har highlighten nu över den flytande highlighten, men den är så himla fin verkligen. Så också jättebra. Rouget, pudret, I love them. Läppprodukterna också jättefina. Jag älskar färgen på Pillow Talk. Jag tycker att det är en, jag ska lägga på lite så att ni ser den igen, för jag har ingenting kvar på läpparna. Jag har ätit igen och druckit te och levt mitt bästa liv. Men alltså den här är så himla fin. Det här är den produkten ifrån Charlotte Tilbury som ni har varit såhär, köp den, du kommer att älska den. Och det gör jag verkligen. Den här är också jättetrevlig då, den här som jag fick i någon kalender då, Pillow Talk Diamonds. Finast uppe på någonting så här tycker jag, som en topper. Och det är också så som den är tänkt att användas. Man känner glitterkornen lite lite grann om man trycker hårt, men överlag jättefin. Även läpppennan, det är väl den grejen som jag känner att jag kan skippa. Det finns väldigt bra läpppennor för en väldigt mycket billigare prislapp, men jättefin. Så vad ska vi säga om Charlotte Tilbury? 100 av 100 poäng. Alltså det enda okej, 98 av 100 poäng. Det enda negativa jag har att säga eller kommentera på, det är priset. För det är dyrt, det är lyxigt smink med lyxigt märke, lyxiga förpackningar. Här snackar vi ingen billig plast och budgetgrej, utan sakerna är lyxiga, de känns lyxiga, de är vältänkta och sådär. Så att jag är löjligt imponerad. Jag vill också, jag är lite sugen på att testa ett rouge i en annan färg, för den här är lite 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 mörk, men jättefin, verkligen. Så det är det jag har att säga om Charlotte Tilbury. Vad tycker ni? Vad har ni varit sugna på att testa? Är det någonting som ni tycker att jag har missat som jag definitivt borde testa? Lämna jättegärna det ner i en kommentar. Tack så jättemycket för att ni tittade på dagens video. Fantastiskt roligt wear-test tycker jag, när det blir så himla lyckat. Ha en jättefin dag nu och sen så syns vi faktiskt igen på min nästa video. Och glöm inte bort att prenumerera och kika in på min Instagram, så får ni vara med om massor av roligheter helt enkelt. Ha det så bra nu, hejdå!